kyrkan påvar, och det finns småpåvar också, på tal om det. Jag råkar skriva, du, vet du vad, just det här är roligt, just med tal om småpåvar. Jag råkar skriva vid något tillfälle här på Twitter, jag sa att jag ska nog lämna vetenskap och folkbildning, för jag orkar inte mer, för det mycket för de här småpåvarna som runt om som bara förstör, va, i stort sett, va. Och det blev ett jävla liv, alltså, ursäkta mig. Nu får vi säga explicit på den här podcasten, men skitsamma. Ditt fel i så fall. Ja, det är mitt fel, för jag svär som tusan just nu, alltså, det är helt klart. Nej, men alltså, jag råkar kritisera. Mm. Alltså, jag har tröttnat lite grann på vissa skeptiker som har som huvuduppgift att attackera andra skeptiker och visa att de är bättre än de, så att säga, på något sätt. Helt enkelt gå in och anmärka på vad andra skeptiker gör, och istället för att det var en enad front mot tosserierna. Det är det jag blir lite småtokig på, va. Jag har haft en diskussion med en moderator på Wolfs forum som heter Trilobite, kan jag säga på en gång. Ja, men jag ska säga att jag vill nästan ta föreningen i försvar här, därför att föreningen brukar alltid skydda sig med att forumet är inte föreningen och föreningen är inte forumet. Men sen så ska jag också säga att det var rätt lustigt att du säger att det var Trilobite, för det var samma kille som upphovsman till den här jädra storyn de drev om mig. Men det fick jag veta, det hade jag ingen aning om förrän du berättade, nämnde för mig. Okay. För jag nämnde också för dig just det här Trilobite. Ja, det är hans. Jaha, tänkte jag. Men vilken fast... Jag hade en, nu kommer jag inte ihåg vad det var. Jo, det var någonting med den här Maria Söges där igen då. Hon spökar hela tiden, verkar så. På det här forumet där så hade jag hade nämnt att... Jag hade faktiskt från vår vän Anundi hade jag tagit. Jag håller med dig att det är intressant att se när homeopater gör bort sig på forum. Jag tyckte det var jättekul. Och dessutom så relaterar jag till att hon ville förminska oss då, genom att hon stavade vårt namn fel. Och så hade jag bara, det hade jag skrivit tidigare i det här forumet, och så sen så hade jag då bara nämnde det att, och förresten, nu har hon rätta stavfel. Inte alla, men ja, en del stavfel är rättade av vårt namn då, Radio Howdy och så vidare, va. Mm. Och det, för det vart han tokig och gick på mig och sa såhär, jag får inte göra såhär, och hade raderat, och då ifrågasätter jag, för då blir jag förbannad, för då blir jag såhär, vänta nu, ska inte jag kunna få säga sådana saker? Och då tyckte han att nej, man ska låta dem själva, de ska få ramla in i en fel fälla. Men det spelar ingen roll, det måste vara ärligt, alltid måste vara ärligt, jag säger så här, jag tycker så här, och så här är det, va. Och det här var ju inget farligt, och när jag sen då berättade för honom att hur hela grejen, du har ju missat det, så jag kan inte hålla reda på vad som händer i olika andra forum och så vidare. Nej, men jag har ju skrivit det i samma jävla tråd innan, va, så att säga. Hur som helst, det slutade med att jag fick en varning på Vetenskap och folkbildningsforum. För, vet du varför? Vet du vad jag fick för orsak? Det kan du gott ha. Ja. Men vet du vad som är roligt? Jag fick det för att jag hade orsakat en moderator extra jobb. För att jag ifrågasatte. Men vänta nu, hur är det här? Har de aldrig varit med om dess likat, någon har ifrågasatt så här mycket? Nej. Men du, jag blev lite fundersam därför att jag såg sen att ni hade diskuterat på Twitter, du och några voffar, och mitt namn dök upp. Ja, precis. Men jag var väl inte inblandad i den här historien. Nej, det var väl någon som ville riva upp det ändå, tror jag. Ja! Ibland kan det vara viktigt att förhålla sig till Hesselbom när man agerar inom skeptikerrörelsen av någon anledning. Jag har förstått det. Det måste ju vara någonting som är galet här, alltså. Ja, nej, men sen så får vi också säga att jag har ju också valt att lämna Vetenskap och folkbildning av den anledningen att jag bedriver ett arbete som ibland klitchar sig med vad folk inom föreningen tycker. Mm. Så jag ska säga att, vilket jag tror att du också gör, fortfarande sympatiserar med föreningens syfte och mål. Absolut! Men man får en viss rörelsefrihet om man inte agerar i WOFs namn. Och samtidigt så får man ju också säga att vi uppmuntrar folk att bli medlemmar av den anledningen, att då stödjer man ett syfte. Självklart. Sen så tror jag att humanisterna har väl varken mer eller mindre rörelsefrihet i om man agerar i deras namn. Det är ju viktigt att man följer humanisternas normer och åsikter och så vidare om man ska agera i humanisternas namn. Så det är inte så att humanisterna på något sätt har mer rörelsefrihet, men det är väl det att jag personligen kanske ligger närmare där, så humanisterna förblir en stolt medlem i. Ja, men det roliga var det att jag sa det, att jag skulle i så fall att jag hellre går med, jag ligger lite närmare humanisterna, för jag tycker jag gillar dels det här, ja, genomgående lite trevligare approachen på något sätt, tycker jag är ganska härligt, va. Och då vart vi i samma veva som du vart attackerad av samma person, så var det ju också det att, jaha, du kallar småpåvar, ja, och humanisterna är ju en storpåve, har de ju. Jag menar du Sturmark, menar jag, så. Ja, just det verkar finnas en uppfattning om att WOF är en sekt bland vovos. Och det verkar också finnas bland vovos en bild av att humanisterna är en sekt. Men uppenbarligen så finns det ju folk som ändå är ganska så
väl insnörjade i WoF som anser att humanisterna är en sekt, framgick ju på den här chattkonversationen. Och jag ska säga att den där uppfattningen stödjer jag inte alls. Jag tror snarare att det är så att humanisterna attraherar sekulära personer, och jag tror att WoF lite grann gör det också faktiskt. Kanske inte riktigt lika mycket, men till stor del. Ja, precis. Vi tar avstånd från allt. Så måste det vara. Jag menar ingenting, och det var ju absolut inte just den här forumgrejen. Fan, jag skiter väl i WoFs forum. Är det så att jag ska bli... Nej, jag ska bli och sitta och gnälla för att det finns en person där som kanske inte vet vad han håller på med i sammanhanget. Så tycker jag som att det spelar väl ingen roll. Det är inte det som är grejen, utan jag ser det till det stora hela, va? Jag menar, jag har ju haft många överseende med många på olika sätt. Ja, och så här. Visst. Ja, men jag har ju överseende till och med våra vovovänner också, att jag kan ju faktiskt prata med dem och så vidare, försöka ju ha någon dialog med vissa av dem och så vidare, och det är ju jätteviktigt tycker jag, va? Och det har ju inte med det att göra. Jag tror inte det är så mycket det här med att man ska ha avvikande åsikter, därför att jag kan ha väldigt svårt och väldigt lätt att komma överens med folk som har samma åsikt som jag kan väldigt svårt och väldigt lätt att komma överens med folk som har en avvikande åsikt. Det handlar inte så mycket om det, skulle jag säga. Nej, jag tycker det är roligt. Det handlar om vilken syn man har på sina medmänniskor, skulle jag säga. Absolut. Jag respekterar fullständigt. Alltså, nu när man är ute med på turné, där finns ju de som är djupt religiösa med, och det finns de som är...